Var tuffare mot dig själv nu. Du åker ju bra. Men tuffa till dig i plasarna. Klara, ställ dig upp på ytterskidan innan du gör någonting. Ja. Stå upp och vinkla in ditt knä. Ja. Det är medvridningarna som gör att det blir sen, känner du? Ja, men kolla. Ja, ser du, men det gör ingenting. Men det är jättebra annars, Emily. Eller till Ellen. Vi kan ta och samla upp oss nu, va, Ville? Ja, jag tror det. Samling nere! Är det slut? Samling nere! Är det slut? Samling nere i alla fall. Samling nere! Samling nere! Viktor, nu gör du det igen, Viktor. Känner du inte det? Nej. Jag ska visa filmen sen. Samling nere. Ja, jag vet det. Jag fick lite is i munnen. Alltså, fick du is i munnen? Det är jätteont, Isak. Ja. Det är jätteont. Du får göra som du vill då, vila om du vill då. Håll start, håll start! Va? Det är bättre, Emily! Eller hur? Ja. Kung! Ska du prova ett åk till, Isak? Va? Ska du prova ett åk till då? Det är så jävligt bra när du åker. Stå med på ytten bara, Clara.
Känns det bra? Ja, lite. Ja, bättre. Bra kämpat till det, bra kämpat. Vi kör så länge de orkar, till 4 ungefär. Ja. Ja, det är det. Bra, hej. Isak, vänta. Kan inte åka längre eller? Kom hit för att se då. Lisa, stå på ytten fortfarande. Ställ dig på ytten, snälla. Ställ dig på ytten, Ida. Break there, break. Ja då, mer ytterskydda alltså. Ja då, mer ytterskydda. Du vinglar ju till med armarna, Viktor. Ja. Sluta med det då. Flera åk till. Va? Flera åk till. Ja, bättre, Emily. Eller hur? Ja. Bra. Bra till det! Det kommer!